För att börja göra mitt tema så har jag gjort en katalog som heter Krille Homemade som ska då bli namnet på det här temat. I katalogen Krille Homemade så ligger det än så länge skisserna på hur jag vill att det ska se ut. Jag har gjort två kataloger också. Jag har gjort en katalog som heter Fonts. I fontkatalogen så ligger någonting som heter Font Awesome som är ett typsnitt som man kan använda sig av för att få tillgång till, jag tror det är bortåt den 360 stycken ikoner som är väldigt tjusiga. Så Font Awesome kan jag definitivt rekommendera. Det är ett sätt att få in ikoner som inte är i bildformat så att säga. Det är en typsnittsfil och den här typsnittsfilen innehåller fantastiskt många ikoner, och Font Awesome, det kan jag definitivt rekommendera för att hantera ikoner och så vidare. Sen har jag en katalog som heter Bilder, och i den här katalogen har jag några bilder som jag ville använda mig av. Jag har den där, den är så liten så den knappt den syns, men en liten bullet som ska finnas på sån här länklister och sånt där som jag ritade. Där ritade jag väldigt enkelt i Photoshop. Jag gjorde en bild som var 13x13 pixlar bred. Valde en blå färg och helt enkelt ritade i blåa pixlar och så blev det den där bilden. Här är min logotyp. Den här logotypen vill jag använda mig på en sida. Jag hittar den här logotypen. Det är en fri logotyp så vem som helst kan ladda ner och använda den här logotypen om man så önskar. Det är jätteviktigt att kolla licensformerna på bilder när man använder dem i testsyften tycker jag. Sista bilden som jag har är en ikon, och jag vill ha en sökruta på min sida vad det lider ute i sidebaren, och där har vi en ikon som ska finnas bredvid sökfältet. Så de där sakerna finns när vi börjar, det vill säga jag har inte en endaste rad POP eller CSS. Jag har en presentation, jag har ett typsnitt och jag har tre stycken bilder varav bara en är mer än 20 pixlar hög liksom. Så det är det jag har när jag börjar. Så första steget får bli att öppna valtexteditor. Jag kör med brackets, den tycker jag är trevlig. Och här har jag då öppnat min katalog. I den här katalogen så ska vi då göra alla filer som har med temat att göra. Första filen vi vill göra bör heta style.css. Det är där vi definierar upp allting. I den här style.css:en så vill jag nu göra mig en liten header för att berätta för WordPress att det här är mitt tema. Där har vi den. Krille Homemade, eller Homemade är kanske ett ord. Där är då temat, och temat ska vi använda i den här kursen nu. Och jag har copyright-info och versionsinfo och vem som har gjort det och så vidare och så vidare. Det första jag vill göra i den här är att skriva en liten kommentar. Här har jag ett kommentarsfält också, det tar jag och kopierar upp, för det kommer jag troligen att behöva några gånger. När jag gör de här stilmallsfilerna så brukar jag tycka om att dela upp de här och ha tydliga kommentarsbitar så man ser lättare vilka delar som finns definierade här och var. Så först och främst vill jag ha en CSS-reset. En CSS-reset ska man alltid börja med att ha. Jag har till och med en kort tagg för det där. Så jag skriver minus CSS-reset och utsprutar det en CSS-reset. Den här som jag använder mig av kommer från MeyerWeb. Det är troligtvis en av de absolut vanligaste kodsnuttarna som finns i webbsammanhang. Vad då en CSS-reset gör är det att den nollställer alla såna här egenheter som olika webbläsare har för sig. Vissa webbläsare vill ha si stort typsnitt och vissa vill ha så stort. Vissa lägger marginaler och paddings lite hur de vill. Så det en CSS-reset gör är att den spaltar upp mer eller mindre alla taggar som finns.
Här har vi dem och säger att alla de här taggarna har margin 0, border 0 och padding 0 och så vidare och så vidare. Den ser till att displaya alla HTML5-element som block om det skulle vara så att man har någon äldre webbläsare. Den ser till att nollställa otroligt mycket saker helt enkelt, och det där är en bra början. Så en CSS-reset är nog det första jag brukar lägga på den här. Nästa sak som jag alltid lägger på utan att tänka på det är en så kallad clear fix. Även den är så vanlig så att jag har en kort väg för det. Jag skriver clear fix, och för den intresserade så använder jag ett program som heter Dash för att hantera såna här saker. Här har jag en drös olika saker som jag snabbt kan använda. Om jag vill till exempel göra en webbsida HTML strikt så skriver jag minus XHTML strikt, och då ser den då till att översätta någonting, eller att den hittar den här textraden och ersätter textraden som jag skrev med den här texten. Det finns andra program som löser det här också. Jag tycker att Dash funkar väldigt, väldigt bra. Om jag vill ha in Ajax till exempel så kan jag då skriva minus Ajax och få den webbsida med stöd för Ajax. Om jag vill ha in lite bacon ipsum text så skriver jag minus bacon och vips spruta tre stycken av bacon ipsum text ut. Så jag använder mig en hel del av såna här snippets. Det är en ganska bra grej att använda sig av. Nu har vi en stilmallsfil, och det är en bra början på vårt projekt. Stilmallsfilen innehåller inte någonting ännu mer än en CSS-reset från Meyerweb och en clearfix som man kan hitta lite här och där på nätet faktiskt. Style CSS:en måste vi ha. Nästa fil som vi måste ha heter index.php, så vi kan väl ta och skriva index.php-filen också. Vad vill jag då ska hända i index.php-filen? Ja, det finns ju några saker som jag vill ska hända. Det första är att vi vill använda oss av headen, så jag vill använda en funktion som heter getHeader som helt enkelt ser till och hämtar in en headerfil, och den headerfilen ska vi strax skriva. Den kommer att heta header.php. Efter det där så kommer själva content-delen här, vad det nu må vara. Efter content-delen så vill jag ha in en sidebar. Filen sidebar.php hämtar man in med hjälp av att skriva get sidebar. Så där skriver man den, get sidebar, och efter sidebaren så vill jag ha in en footer, och filen footer.php får man in genom att säga get footer. Nu har vi grundstommen här. Vi har getHeader, vi har getSidebar och vi har getFooter. De här filerna som vi pratar om här som vi ska hämta in behöver vi naturligtvis skriva. Så vi tar väl och gör en fil som heter footer.php. Vi gör en som heter sidebar.php. Och vi gör en fil som heter header.php. Det är i de här filerna där vår magi ska skapas. Jag vill göra den här sidan i HTML5, så jag börjar att säga att det här är en HTML5-sida. Sedan matar vi helt enkelt på HTML, och för att vara säkra på att det här blir riktigt, riktigt bra så att vi kan få rätt språk och såna här grejer, så brukar jag använda mig av en funktion som heter language attribute. Är det nämligen som så att du har annat språk än säg svenska, om du har ett språk där man läser höger till vänster exempelvis, då så kan man då genom att få in den här language attributes, då kan du då även få stöd för sådana saker helt enkelt. Som alla goda HTML-filer ska den här även ha en head, och vi vill ha ett avslut på den här head-taggen också. Vi tar avslut här den där HTML-taggen också så allting blir frid och fröjd.
Så. Så avslutar man en HTML-tagg. I head-taggen så vill jag ha att det ska stå meta charset och så vidare. Så meta charset vill jag ha i den här såklart då. Men jag vill inte att man ska behöva skriva in vilken charset vi vill ha, för det finns ju naturligtvis lagrat i WordPress, och för att få reda på det så använder jag en väldigt välanvänd funktion som heter blogginfo. Blogginfo kan ta reda på massvis med saker om din blogg, bland annat vilken charset du önskar använda helt enkelt. Så det jag gör är att jag tar och skriver att jag vill fråga bloggen om vilken charset som bloggen vill använda, och så löser den det. Jag vill ha en titel på sidan, och titeln, även den hämtar vi ifrån PHP. Jag använder mig av en funktion som i det här fallet heter WP Title för att fråga PHP vilken titel det ska vara på sidan, och så löser den det. Efter det där så är det dags att hämta in mitt stylesheet. Stylesheetet hämtar man ju in med på vanligt sätt. Link rel är lika med stylesheet. Där har vi den. Och därefter så vill vi hämta in var någonstans stylesheetet ligger. Och eftersom det här är WordPress vi pratar om, så behöver vi inte manuellt hacka in var någonstans det ligger. Det finns naturligtvis en funktion i WordPress som vet det där. Det finns nämligen, om vi tar och skriver ut, så finns det en funktion som heter getStyleSheetUri som tar reda på var någonstans stylesheetet ligger, och så får jag då den adressen utmatad till mig. Typen på den ska vara i alla fall en text CSS, och mediat som den ska gå på är såklart screen, eftersom det är en bildskärm som jag vill utnyttja det här på. Jag vill dessutom mata in vilken som är min pingback, så om det är så att andra vill kommunicera med mig, så vill jag ha att min pingback också är satt. Och pingback-urlen, såklart, börjar bli vana med det här nu. Pingback-urlen kan vi få reda på genom att fråga efter blogginfo. Och det vi är intresserade av är pingback-url. Så på det sättet så kan vi då få vilken pingback-url som är till min sida utskriven också. Efter det där så vill jag ha lite typsnitt. De tar jag och hittar på egen hand. Så där var snabbt att gå och koda när man bara pastar in saker och ting. Visst är det fantastiskt? Nu har jag allt som jag vill ha i min head på sidan, så nästa sak är att avrunda det hela med head. Raden före head, och det här skulle vi kunna kalla för viktigt, raden före head skall vara ett anrop till en funktion som heter WP Head. Anledningen till detta är att då och då så kommer WordPress att vilja lägga till saker i headen på din sida, och för att den ska kunna lägga till de här sakerna på rätt ställe så måste den veta var någonstans slutar headen, för raden ovanför head så att säga, där kommer WordPress självt att vilja stoppa in en del kod. Det finns många plugins till exempel som bygger på att sätta in saker i headen, så därför måste vi berätta för WordPress var i hela världen slutar min head någonstans. Så det där är typ viktigt. Om ni glömmer den så kommer ni att märka att en del saker helt enkelt inte riktigt funkar. Efter head-delen så kommer det en body-del, det kanske ni visste. Jag vill att hela min sida ska existera inom en header, så jag tar och gör mig en header, vi kallar den för
container. Min container är den som ska rymma hela sidan så att säga. Så allt vad sidan heter finns då inom min container. Det som jag vill ha längst upp på min sida är, hör och häpna, en header. Eftersom det kommer att bli några headrar här, vad det är, post har ju sin header, så jag väljer att kalla min header för main, så vet vi vilken header vi pratar om. Jag vill ha en div-ruta där jag vill ha en logga. Eftersom jag bara kommer att ha en logotyp på den här sidan så kan vi då lätt använda id på den här logotypen. Och här skulle vi då kunna tänka oss ha en bild så att säga. Så där har vi någon form av, kan vi skriva logo image där så länge, så har vi våran logga där. Loggan skulle ju finnas till vänster på sidan. Till höger på sidan vill jag ha en meny, så jag säger väl nav. Och på samma sätt som man kan ha flera stycken olika header så kan jag ha flera stycken olika navigationsmenyer. Och därför vill jag då ge min navigationsmeny ett ID även den. Navigationsmenyn vill jag ju såklart använda mig av WordPress inbyggda. Så därför skriver jag helt enkelt wp nav menu för att hämta in WordPress navigationsmeny på det där smidiga sättet. Här börjar en nav som är main. Här slutar den. Om jag har flera stycken navigationer så vill jag inte gärna ha att koden, om man läser koden efteråt, så vill jag inte gärna att det ska se ut så där. Det blir lite svårt att veta vilken navigation som slutar här och var. Störst är ju naturligtvis problemet på div-rutor, för om man tar view source på till exempel Aftonbladet så ser man att Aftonbladet slutar med 12 stycken snedstreck div, och då är det ju lite krångligt för en webbprogrammerare att veta vilken div som började vad så att säga. Därför är god sed att berätta vilken framförallt div du avslutar var. Jag skriver alltid sådär. Eftersom det är logo som börjar där, så eftersom den här snedstreck div ser till att stänga logo, så brukar jag skriva snedstreck logo eller end logo eller något sånt där. Någonting som i alla fall gör så att jag vet var någonstans den här slutar. Ta och lägga till bilden här förresten. Logo image. Jag har ju faktiskt den bilden redan. Bilden ligger ju i katalogen images och den heter logo.png, så den bilden kan vi ha där. Alldeles strax tänkte jag nämligen att vi ska ge det här temat stöd för att kunna byta bilder upp i headen eller sådär, så den här kodsnutten kommer vi att byta ut vad det lider till en lite mer dynamisk cool bild där vi kan dynamiskt via WordPress byta bilder utan att behöva göra krångliga saker. Så där, nu tycker jag att vi har en bra header här till att börja med. Efter headen så bör väl foten komma. Foten är definitivt inte så krånglig. Jag gör på det här sättet att jag gör en footer, och eftersom vi kan ha flera olika footer, så varje inlägg har ju sin egen footer, så kallar jag den här footen för main. Och i vanlig ordning så skriver jag vilken det är som jag avslutar här. Så här har vi en footer, och footen kan vi väl skriva en text i. Thanks for stopping by, exempelvis. Så har vi någon text i den här footen. När footen avslutar, så om vi tittar på headen, så behöver vi nu sätta igång och matcha lite divar här. Här börjar jag till exempel en div som jag kallar för container. Den här diven container följer med hela vägen och behöver alltså då avslutas i den här. Så slash div. Slash div för att då avsluta container. Och
Och efter vi har avslutat containern, så vad har vi kvar? Ja, då får vi tänka efter här. Vi har en body tag att avsluta. Och vi har en HTML tag att avsluta också. Så där, så då avslutar vi alltihopa med slash div för containern, slash body och slash HTML. Nu kommer vi till en sak som är precis lika viktig som anropet till VP-head var. Vi måste nämligen på raden ovanför snedstreck body anropa en liknande funktion i POP. Den här funktionen heter VP-footer, och VP-footer är en funktion som gör precis motsvarande mot vad VP-head gör. VP-head använder man för att WordPress ska veta var någonstans head-delen på ditt dokument finns någonstans. VP-footer har man för att berätta var någonstans på sidan som snedstreck body-taggen finns. Om vi tar exempelvis den här admin-menyn som finns i dashboarden på en WordPress-sida. Den där admin-menyn, den skrivs ju naturligtvis ut och den genereras ut av WordPress. Och om ni tar en view source på sidan när ni har admin-baren öppen, så kommer ni att märka att det där är kod som har matats in i WordPress. Och det läggs då in alldeles före raden där det står snedstreck body, av den enkla anledningen att då vet WordPress var någonstans den kan mata in de här tecknen. Så där, nu tycker jag vi har en footer som heter duga. Om vi tittar i våran index.php så skulle vi hämta in en header. Been there, done that. Vi skulle hämta in en footer. Och vi ska hämta in en sidebar, så sidebar.php kan vi väl ta och göra nu då. Sidebaren är ju någonting som ligger på sidan, så det där bör ligga i en som heter aside. Jag vill ge den här sidebaren ett ID, och för att hämta in en grej som ska vara i sidebaren, nu ska det vara en sidebar saker ska vi ha i den här. Men naturligtvis så vill jag ju ha widgetstöd i den här sidebaren. Så för att ge widgetstöd och den här sidebaren så behöver jag göra två saker. Dels behöver jag definiera var på webbsidan som sidebaren ska finnas, och dels behöver jag i functions.php berätta att det finns en sådan här sidebar. Eftersom vi redan är i ett ställe där jag vill ha en sidebar, så kan vi väl ta och göra den här delen just nu. Det finns en funktion som heter Dynamic Sidebar som vi använder för att mata in en sidebar. Den här funktionen vill veta en sak. Den vill veta vilken sidebar ska den mata in här. Dynamic sidebar heter funktionen, och på det enkla sättet så gör vi då en yta i WordPress som är redo för att kunna hantera olika former utav widgets och så vidare. Vanans makt är stor, så där avslutar vi sidebaren. Vi hoppar tillbaka till index. Här har vi skrivit ordet content, vilket inte är helt fel. Det är där contenten ska dyka upp. Men vi kan väl fortsätta att jobba lite grann på den här filen än så länge. I den här filen så vill jag ha, om vi tittar på bilden, så vill jag ju ha en sån här karusell. Så vi kan väl ta och göra en divruta, ge den ett ID och skapa den här karusellen. Det finns, om vi kommer ihåg rätt, så fanns det då två olika varianter av karuseller. Det fanns på den sidan som då liknar en bloggsida, där jag ville ha en liten, alltså en inte så hög karusell. Och sen så ska det finnas en sida där vi har som en startsida, våran template som vi kommer att göra sen. Den vill jag ju ha någon större karusell på. Så vi gör en som vi kallar för carousel small och börjar med den. Kan vi börja med det lilla? Det är ju inte mer än
mer än rätt, va? Så i den här karusellen så vill jag då ha någon bild. Vi kan väl använda våra kära vänner på Lorem Pixel för det där. Lorem Pixel. Lorempixel.com, och sedan vill jag ha en bild som ska vara 1100 bred, 200 hög, kategorin City, bildnummer 9. Faktum är att jag har kikat ut bildnummer 9, jag vet att den passar in okej på den här sidan. Jag vill ha en alt-tagg också, och karusellbild kan väl vara helt enkelt en bra benämning på den här bilden. Jag vill ha en height på bilden, och höjden på bilden ska vara 200 dBT, och jag vill ha en bredd på bilden, och bredden är 200 bredden är 1100. Det vet vi ju faktiskt, för det var ju precis den bilden som vi önskade få ifrån Lorem Pixel. Så där, nu har vi karusellbilden där. Sen vill jag ha någon form av content-del här också. Så content-delen på sidan, det är där saker och ting ska dyka upp helt enkelt. Så content-delen här, det är där vi ska ha loop och så vidare. Så den här delen behöver vi lägga lite arbete på. Men där har vi nog en ganska bra början. Det vi har gjort än så länge är en stilmall som innehåller information om temat. Vi har en index.php som hämtar in en header som heter header.php, som ritar ut den här karusellbilden, definierar upp någonting som kommer att heta content, hämtar in en sidebar och en footer. Om vi anropar den här funktionen, ska vi säga getHeader, så letar den som standard efter en fil som heter just header.php. Jag kan i getHeader ge den någon form av indata så att den letar efter någon annan bild också om jag vill det, men just nu vill jag det inte. Våran header i alla fall innehåller då doctype.ml, och därefter så matar vi på lite saker. Här har vi typsnitt som jag kommer att vilja använda mig av. Merriweather, Ubuntu och Janone kaffesats kommer jag att använda i den här. Dessutom så vet jag att jag kommer att vilja ha den här Font Awesome för att lösa det här med ikoner och så vidare. Så de där har jag tagit in så att säga. Den viktiga anropet till wp-head, och sen dunkar vi på med en container innehållande just nu en header, innehållande en div-ruta för logotypen och en för navigationen. Och den kan vi ta och berätta att vi avslutar där också. Så här har vi något att börja med. Sidebaren, om vi inte kommer ihåg den. Inte så invecklad, och foten inte heller så speciellt invecklad. Sajten som jag gör idag ser ut på det där sättet. Så det jag vill göra är att gå till dashboarden under Appearance och Themes. Har vi nu fått ett nytt tema som heter Krille Homemade. Det temat vill vi aktivera. Och så Visit Site. Så där ser vårat tema ut just nu, men jag känner på mig att det här temat kommer att bli lite bättre. Jag ser att bilden inte kom med, våran logotypbild. Är det klart den inte gör. Bilden ligger ju inte alls i images-katalogen, den ligger ju... vad blir det? http://... eller så kan vi vara så himla snabba så att vi tar och skriver det här. Get style sheet URI skriver vi istället, och så ser vi vad som kommer ut. Vi sparar och hoppar hit och testar. Tar en granska komponent på den här bilden och ser att vi kommer till WP Content Themes. Och sedan kommer vi till Style CSS. Ja, det var inte riktigt dit vi ville.
Ah, det är ju inte stylesheeten vi vill ha reda på. Det är ju blogginfo.